och för första gången att laget är i kris. Igår förlorade man ju det viktiga bottenmötet mot Örebro och polisen tvingades eskortera spelarna från Råsunda. Om tabellen ser ut som den gör idag, när den är slut, då är det självklart en kris. Men det är 3 matcher kvar och det hinner hända mycket. Vad tycker du höll allsvensk klass i AIK idag? Vad är för jävla fråga? Jag har ingen aning. Så lät det direkt efter 1-2 igår mot Örebro. Sen behövde AIK-spelarna eskort från Råsunda av polisen som fruktade ett attentat från besvikna och upprörda supportrar. Ja, vi satt ju då på och käkade på restaurangen så som vi brukar göra och fick sitta där lite längre för att det var några supportrar som hade, liksom vi spelare, liksom ledare, alla runt omkring, har en frustration över vårt utsatta läge. De visade på det sättet. Det är klart att det är olyckligt. Det hjälper ju självklart inte oss i den här situationen, framförallt inte spelarna. Det var en hotfull situation. Nej, vi har ju säkerhetsvakter som jobbar och de bedömde situationen att vi sitter kvar en 20 minuter längre än vi brukar. Det gjorde vi. Sen att det är frustration även i supporterleden, det kan man ju förstå till viss del. Sen får du inte gå över styr och kanske bli hot och sånt naturligtvis. Hur sover du? Hur mycket tänker du på det här? Jag tänker egentligen hela tiden, förutom möjligtvis de gånger jag behöver byta blöja på min nyfödda son. När 3 matcher återstår är AIK under nedflyttningsträcket och stöd blir till hot från supportrar. Ja, då är krisen redan ett faktum. Det har varit avgå Sanny hela säsongen. AIK-ikonen Christer Nordin spelar i B-laget och gästspelaren Derek Boateng gråter efter slutsignalen. Fler tydliga tecken på att AIK idag mår riktigt uselt. Vi ligger näst sist i Allsvenskan. Trösten just nu är att det kan ju så att all förändring... Där försvann Sanny Åslund. Ni får titta på mig istället. Jag ska berätta att efter pausen så får ni träffa Peter Forsberg som gjort avtryck bland de unga i Karlstad. Henkes Nick avgjorde mötet med nykomlingen och så får ni kvällens handbollssiffror. Så stanna kvar.